Hej och välkommen till Verklighetslabbet och välkommen till lunchklubben med Verklighetslabbet som vi ju denna veckan sänder här ifrån röda soffhörnan som vi har här. Den här veckan på Innovationsveckan så för vi lite samtal med olika personer som har varit med om att ta sig an en utmaning på ett lite annorlunda sätt än vad man brukar göra. Vi har under veckan tre olika gäster och dagens gäst är Emina Mahmutovic som jag vill bjuda välkommen till. Och Emina, du kan väl presentera dig lite själv här. Ja, tack så mycket Lone. Emina Mahmutovic heter jag och jag jobbar på Vidingehem som verksamhetsutvecklare för bostadssociala frågor. Och då är jag även samordnare för områdesteamen i Lammhult och Braås. Mm. Mm. Och det här med områdesteam, det är ju just det som det här handlar om idag. Berätta lite om vad det är och hur det börjar och så vidare. Ja, uppdraget det kommer ju från Växjö kommuns integrationsplan. Ja. Där man har valt att fokusera på Araby, Teleborg, Lammhult och Braås. Och där man ser att det finns socioekonomiska utmaningar på de här områdena och orterna. Och det är därför att man har valt att fokusera på just de fyra områden och orter. Och tillsammans med de här aktörerna så kommer vi att jobba för social hållbarhet och för att motverka segregation. Och sen, det var just de utmaningar ni såg ute på de här orterna. Ja, precis. Mm. Så var det. Sen är det jätteviktigt för mig att nämna också att de här samverkansforumen redan har funnits innan. Där samhällsföreningen har varit väldigt drivande i det arbetet. Så tanken är inte att vi ska köra över det på något sätt utan snarare förstärka det som redan finns. Så ni utgår ifrån ett arbete som redan finns och sen kopplar ni på ännu fler aktörer som finns på orten? Ja, precis. Och får det lite samlat på något sätt. Det är tanken. Mm. Så hittills så har man jobbat bland annat med att se vilka utmaningar som finns. Och man har haft workshops och man har studerat de här orterna och områden närmare för att se vad vi har framför oss att jobba med. Mm. Så nu är tanken att vi ska etablera de här områdesteamen så att alla vet att det finns ett områdesteam. Så det är också viktigt att säga att det här är ju så nytt och det är fortfarande ett pågående arbete kan man säga. Mm. Så vi vet inte allting från början. Det vi vet är ju att det finns stora utmaningar på de här områden och att det är svårt för oss ensamma att lösa det. Så därför vill vi kroka arm och tillsammans ta oss an de här utmaningarna som finns. Vad spännande. Ja, så nu kommer vi ju att identifiera de utmaningarna som vi har på orterna och se över vad var och en kan göra och så att vi vänder det. Det är något positivt att jobba med det här. Att det blir mer samlat som jag sa innan på något sätt. Kul. Vilka är det som är med i det här arbetet? De här aktörerna som du pratar om? Ja, precis. Det är ju jättemånga olika aktörer som vi har med. Men bland annat samhällsföreningen. Vi har med oss Linnéuniversitetet. Vi har med oss skolan. Vi har med oss vården. Biblioteket, fritidsgårdarna. Idrottsföreningar, kommunen. Så det är företagen, porten och civilsamhället. Mm. Så, Och då har ni fått ihop de här aktörerna i ett gemensamt arbete. Ja, precis. Som sagt så är det här fortfarande nytt och pågående. Så tanken är ju att vi nu ska etablera det och göra klart för alla liksom. Förmedla vad är det här egentligen med områdesteamen? Vad kommer det gå ut på? Vad förväntar vi av oss att vara igen? Och hur ska vi tillsammans samarbeta kring de här utmaningarna som vi har framför oss? Mm. Spännande. Hur fick ni idén till att jobba på det här viset? Ja, som jag nämnde tidigare så kommer ju uppdraget från integrationsplanen. Så det är ju en idé som har växt fram. Så det är ju ingenting. Vi kan inte säga att idén har vi fått från ett ställe. Utan vi har bland annat sett hur
hur andra kommuner och städer har gjort och hur de har jobbat med liknande utmaningar och så. Så det är svårt att säga att idén har kommit från ett ställe. Mm. Ja. Mm. Hur, nu är du från Vidingehem, det kommunala bostadsbolaget. Mm. Hur kommer det sig att Vidingehem ger sig in i ett sånt här arbete? Och vad var det som lockade dig också? Men liksom Vidingehem, att man går in i ett sånt? Ja, men precis. Vidingehem är ju en nyckelaktör i detta då vi har många bostäder i både Lammhult och Braås. Och då passade den här samordnarrollen bra in i vår verksamhet. Också för att vi har nära att nå ut till invånarna. Mm. För att vi har många invånare som bor hos oss i vårt bestånd. Mm. Och ni har märkt av de här utmaningarna också liksom, ja, själva i företaget eller i bostadsbolaget? Det har vi ju. Som jag nämnde tidigare så är det ju komplexa samhällsutmaningar. Och då tänkte vi att samverkan är nyckeln för att lyckas i detta. Mm. Och det är jätteviktigt att vi jobbar med varandra och pratar med varandra framför allt för att få bättre förståelse för att vi kan nå framåt. Mm. Vi vill ju ha starkare samhällen, starkare orter och att vi tar oss an de här tuffa utmaningarna som vi står inför. Och det kommer ju handla om att minska segregation och främja integrationen. Och skolan har ju till exempel sett att barn från olika bakgrund sällan interagerar med varandra. Utan de håller sig oftast till elever eller barn från samma bakgrund. Det finns olika grupperingar där som man håller sig till. Det finns grupperingar som man håller sig till. Och det har man också sett bland invånarna. Att det är väldigt sällan att de besöker samma mötesplatser, invånarna med olika bakgrund då. Och det gör ju också att de inte kan interagera med varandra. Och sen vi på Vidingehem, för att komma in på det du frågade om, har vi ju sett att det finns stora omflyttningar på de här orterna. Och det kan också leda till, i och med att det är stora omflyttningar, kan det skapa social otrygghet. Och det hänger ju ihop allting, att vi har stora omflyttningar leda till att eleverna byts ut på skolan och så allting hänger ihop. Mm. Det blir som en kedjereaktion. Precis. Av händelser som påverkar den här otrygga ibland situationen. Ja, så är det. Mm. Mm. Hur, alltså det här, så områdesteamen, kan du berätta lite mer om vad är det ni vill åstadkomma? Du pratade om att ta er an utmaningar och sådär. Har ni haft med invånarna själva liksom i det här arbetet? Vi jobbar just nu på det. Som jag nämnde så har det varit komplexa samhällsutmaningar. Och genom att vi samlas kring de här utmaningarna så tar vi fram gemensamma mål, vi tar fram gemensamma lösningar och framförallt så kommer vi bygga tillit till varandra. För på så sätt får vi bättre förståelse för varandra. Mm. Och där det inte blir att vi skyller på varandra. Mm. Att skolan har inte gjort sitt och kommunen har inte gjort sitt och därför har det blivit så här. Det handlar om att vi samarbetar på detta sättet och få förtroende och att vi får lättare att få saker och ting gjorda genom att vi samarbetar. Mm. Mm. Har det varit lätt eller har det varit svårt att hitta de här aktörerna som ville vara med? Hur finns engagemanget där från början? Du pratade lite om samhällsföreningen, att det pågick redan ett arbete. Men att utöka kretsen av aktörer som ville engagera sig, som ville gå in. Hur har det arbetet sett ut? Ja, det har inte varit svårt att hitta aktörer. Det kan vi säga, för de flesta vill ju engagera sig för att lösa problematiken som finns på varsitt område. Men däremot, det jag kan känna har varit svårt är att få dem att engagera sig. Att prioritera de här möten snarare sagt. Att vi bestämde att vi skulle ha de här områdesteammöten varannan månad.
för att prata och diskutera hur vi ska gå vidare i detta arbetet. Och där har vi upplevt att det fanns en svårighet. Hur ska vi få dem att prioritera de här möten? Och jag förstår det också, för vi har ju inte, just nu håller vi på att sätta formerna för vad områdesteamen är. Så det kan ju vara så att det blir att de kanske känner att det fortfarande är lite, ja, men lite vagt, att de inte riktigt vet vad det handlar om och man vet inte riktigt vad vi förväntar oss att vara igen och så. Så det har jag full förståelse för. Och tanken är ju nu på vårt nästa möte att vi kommer sätta formerna för hur vi tänker att det ska vara och jobba vidare med det. Så att det blir en klarhet på något sätt. Att det blir en tydlighet i det här, varför vi gör det här. Mm. Det är ju ett väldigt nytt och spännande sätt att tänka att vi vet inte riktigt vad vi ska göra, men vi vet att vi vill samla aktörerna kring de här utmaningarna som vi ser på olika håll. Sen helt konkret vad det är som ska göras, det vet vi inte förrän när arbetet är igång. Nej, men precis så är det. Och vi tänkte involvera ungdomarna och invånarna i arbetet också. Jag vet att vi på Vidingehem håller just nu på att ta fram miljökampanjer där vi tänker involvera barnen och ungdomarna genom olika aktiviteter. Där en av aktiviteterna kommer handla om källsortering. För vi ser att det är ofta barn som är ute och slänger soporna på vissa områden. Och då vill vi göra det lite mer barnvänligt och att förklara för barnen så de får en förståelse för, kanske genom bilder och aktiviteter, att hur man sopsorterar, källsorterar. Mm. Så det är ett av projekten som vi har på gång. Och detta kommer ju också då att förstärkas genom områdesteamen som vi har. Genom att vi når ut till barnen, dels genom våra bostäder eller våra hyresgäster, men också genom skolan och fritidsgårdarna och så. Så man ser ju redan här att allting hör ihop, att det har en koppling till varandra. Ja, och att ni kan skapa ett mervärde för varandra genom att samverka helt enkelt. Ja, ja. Precis. Utöver det så håller vi på att ta fram enkäter. Och det gör jag i samarbete med vår kommunikatör på Vidingehem. Vi tar fram enkäter som ska skickas till alla invånarna, är tanken. Inte bara till Vidingehems hyresgäster, utan till alla invånare i Lammhult och Braås. Och det ska handla om att vi vill få en realistisk bild hur invånarna upplever staden. Eller så, vad saknas, vilka aktiviteter är det som saknas, vilka utmaningar de ser finns på orten. Vad som är positivt med orten, så att vi kan jobba med det också. För det är jätteviktigt att veta, men det här vi har gjort ser de som positivt, så det ska vi fortsätta med. Och något annat kanske ser de som negativt, och då är det kanske slöseri med tid om det inte ger någonting. Mm. Så för oss är det väldigt viktigt att involvera invånarna i detta arbetet. Så det vill jag säga. Och sen har vi på Vidingehem också sommarskoj. Vi bedriver ju sommarverksamhet under sommaren. Och där barnen då är i centrum. Och vi finns då ute på våran orter och håller på med olika aktiviteter. För att få de här barnen att interagera med varandra. Och det vi har kollat på nu är om vi kan ha en sån lovverksamhet även under ett höstlov till exempel, eller ett sportlov. Så det inte blir bara under sommaren, att de får vänta ett helt år för att träffas och ha kul med Vidingehem och de här aktiviteterna. Och tanken är ju lite också att vi i områdesteamen ska hitta på aktiviteter med barnen. Och där får vi ju först se vilka utmaningar som finns, och där hoppas ju att ni Verklighetslabbet kan hjälpa oss med det, bland annat genom workshop och se vilka lösningar. Mm. Mm.
Spännande. Det ser vi fram emot att sätta tänderna i. Jag tycker det är spännande här att ni gör ju verkligen insats för att också bygga relationen mellan bostadsbolaget eller där man är hyresgäst. Att bygga relationer mellan hyresvärden och hyresgästen för att åstadkomma en bättre miljö för de som bor där. Och ni har ju också tagit reda på lite andra saker de behöver när de är nyinflyttade till ett, berättade du om senare. Berätta lite om det. Ja, men precis. Det som vi konkret har på gång just nu, det är när det gäller Lammhult så håller jag på tillsammans med samhällsföreningen att ta fram ett informationsblad. Och det är då till nyinflyttade i Lammhult som vi ska fylla med en massa bra saker som är bra att veta när man flyttar till Lammhult. Mm. Vart det finns, till exempel att det finns en vårdcentral, att det finns ett apotek, att det finns skola, fritidsgårdar, att det finns mötesplatser. Så att, för vi har upplevt att många hyresgäster vet kanske inte allt detta. När man är ny i en stad och flyttar så vet man kanske inte vart allt finns och hur man ska göra för att komma i kontakt med en person eller så. Ja, att skapa kontakter och bli en del av orten. Ja, men precis. Mm. Så det är tanken att det här informationsbladet ska underlätta för dem. Och kanske slippa dem att ta sig in till Växjö för att göra ett ärende som de kan göra i Lammhult, men att man inte vet om det. Mm. Så, att hitta ingångar till det samhället som man sen ska bo och leva i. Ja, precis. Spännande. Och sen nämnde jag tidigare också enkäterna som vi håller på att ta fram. Och det är också något som är på gång just nu. Mm. Och det är ett pågående arbete. Så där försöker vi att nå ut till så många som möjligt. Ja. Och här pratar du lite om nyinflyttade och så här. Men när ni, då blir det till alla invånare, liksom så många som möjligt, som ni, så att ni också kan hämta information till de här. Vad ska egentligen finnas på i det här med informationsmaterialet? Precis. Och. Ja, men precis. Det kommer vara tillgängligt för alla som bor i Lammhult och Braås, absolut. Mm. Men det vi vill framföra med detta är att vi vill ju säkerställa att alla som flyttar till Lammhult får ett sånt informationsblad. Att antingen genom oss som bostadsbolag, att när vi träffar våra hyresgäster och skriver avtal, att de får en sån broschyr. Mm. Ja, men det här har du i Lammhult. Mm. Eller genom andra kanaler. Ja. Sen håller vi också på att sätta formerna för den här samverkan som jag nämnde tidigare. Själva samverkan inom liksom områdesteamet? Ja, precis. Inom områdesteamet. Och utöver det så håller vi på att bygga den fysiska mötesplatsen. Där har vi pausat lite under pandemin. Men nu tänker vi att nu kommer vi fortsätta jobba med det. Och det här ska vara en mötesplats för invånarna att mötas olika grupper kring aktiviteter eller... Precis. Ja. Tanken är ju att vi ska etablera de här mötesplatserna och i Lammhult har vi då träffpunkten. Ja. Och i Braås har vi Braåsgården. Och då är tanken att vi ska fylla de här mötesplatserna med olika aktiviteter. För att locka de här invånarna att träffas, att få bättre förståelse för varandra, att bygga tillit till varandra, att bekämpa den här främlingsfientligheten. Och att skapa och bygga relationer. Så att det inte blir vi och dem, utan att det blir vi. Mm. Och de behöver ju mötas för att interagera med varandra. Mm. Så är det. Så ni sitter nu där, vad ska vi fylla de här fysiska mötesplatserna med? Och det är klart, det har ju väl corona ställt till, det kan jag tänka mig. I det här, när man ska träffas fysiskt så har det ju ändå varit ett bekymmer. Ja, precis. Det har ju varit svårt. Det som har varit svårt i arbetet så här långt, det är ju dels pandemin som har gjort att man inte har kunnat träffa folk utan att man skulle ta allting digitalt. Både möten och så. Vi tror ju att om vi hade fått träffa varandra, framförallt aktörerna och liksom involveras civilsamhället, hade vi kommit längre än
nu. Men vi jobbar på det, så det ska bli bra. Ja. Mm. Nu har ni ju ändå varit igång ett tag och du har ju varit samordnare här och haft alla de här tankarna och försökt liksom, hur ska vi rodda i detta? Är det några lärdomar som du liksom tänker att det här, det ska man verkligen tänka på? Det här har varit förvånansvärt svårt eller förvånansvärt lätt, och det här vill jag skicka med liksom. Framförallt vill jag säga tålamod, för det är inga enkla saker vi jobbar med. Det här är inga enkla saker. Det handlar om att bygga förtroende och relationer, och sånt tar tid. Men också att man får vara beredd på att man vet inte allting från början. Så vi jobbar löpande med det, och kanske det som var en utmaning eller ett problem för 3 år sedan kanske inte är det idag. Så det gäller om att hänga med i, liksom följa nuläget och inte vara fast i gamla sanningar eller så. Mm. Så det kan jag skicka med. Ja. Och sen också hoppas jag att, jag är så glad att vi har tagit kontakt med er på Verklighetslabbet, och hoppas att vi tillsammans, att ni kan hjälpa oss att komma på sätt att involvera invånarna lite mer. Så. Absolut. Mm. Som sagt, den ser vi fram emot att få jobba lite med. Ja, vad roligt. Men Mina, då tackar jag så mycket. Det var väldigt spännande att höra om det här arbetet, hur ni verkligen har tagit er an sett en gemensam utmaning på orten, samlat alla möjliga aktörer runt det här, från offentlig sektor, från näringslivet, Linnéuniversitetet och invånarna själva, för att komma till rätta med de utmaningarna ni har. Väldigt spännande. Vi ser fram emot att bli en del av arbetet och också att följa det, och önska varmt lycka till. Ja, tack så jättemycket, och tack för att jag fick vara med. Mm. Och då avslutar vi lunchklubben för idag. Och återkomma imorgon igen härifrån Verklighetslabbet och Röda soffhörnan. Tack så mycket!